Det är så skönt när man Det är så många och saker gör man någonting som man inte förstår. Och då... Det finns ju så många saker som man inte förstår. Det är till exempel där i gata. Eller hur de byggde. Eller hur de byggde Keops. Alla pyramider. Alla pyramider. Och då är det så skönt. Nej, man hittar något. Och då är det så skönt att hitta något. Man förstår. Som det här. Bregott. Ja, klart man förstår att det är tomt. Bregott. För det är ingen. Vem fan det är för man vill inte brekligt. Det vill man inte. Därför det heter det Bregott. Så skönt. När man hittar någonting. Man hittar någonting som man förstår. Man förstår. Ja.